Snygg, vi hoppade. Lag 4 kommer snart parkera en grå jet. Den har vi hört förut, va? Nej. Jag har en taktik. I McLean för det verkar vilja rensa landningsbanan lite igen. Ja, jag sticker med en helikopter nu, så jag ser upp. Finns ju inga jets här. Snygg flygtur under. Så då går det att späcka Jinx så att jag kan vara säker på att se när han gör ett landningsförsök till. Lag 4 fixar polisbil. Yep. Yes. Kom igen, Lightning. Tänkte du göra en vattenlandning? Kasta smörgås in. Plask. Vi är röda med koppen. Hur mycket tid har vi kvar? Vi är lite över halvvägs. Ni har 25 minuter kvar, cirka. Jag passar in när man ens kör en traktor på båten. Alltså... Nej, jag ska med kargobåten. Men kanske man kan lyfta med kargobåten. Man kan ju lyfta bulldozer med cargo upp så... Nej, det kan man inte. Det kan man visst, det jag gjorde. Avancerad aerobatik där uppe, men tänkte du landa? Det. Ja, he's down. Nej, en polisbil, det är inte sant! Du hoppar ur. Hitman, där är en polis. Bilar efter mig. Ja, är vi i militärbasen? Okej. Max backar in med polisen efter sig. Ja, men det... Det kan jag faktiskt godkänna. Jag har 15 minuter kvar. Ja, jag godkänner det jättet. Faktiskt. Att det var snyggt att du backar in med annat. Åh, jädrar. Lightning, det var fan snyggt det. Sådär. Bra jobbat. Stick med polisen, eller dö. Få bort dem därifrån. Så, då har vi en polis.